Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag tittar, vilken sida har flest y? Jag har 4 y här och jag har plus 6 y här. Här 6 är större än 4. Så det jag gör då, det är att jag vill ta bort alla y från vänstersidan. Så minus 4 y där, minus 4 y där. Så jag har minus 3 är lika med 2 y minus 11. Och så sen får jag lägga till 11. Och då får jag att 8 är lika med 2 stycken y. Och sen delar jag båda sidorna med 2. För om jag vet att 2 stycken y är lika med 8, så får jag veta vad y är om jag delar det med 2. 8 delat med 2, det är 4. Oj, nu fick jag fel färg här. 4 är lika med y. Och så sen så skriver jag y först. Så y är lika med 4.